här kommer jag att promenera med mitt chassi. Om några minns tillbaka några år så introducerade Lian Li ett chassi som heter TU100. Det som utmärkte det var att det var ganska kompakt, ett mini-X-chassi, men även att det hade ett handtag som satt på ovansidan. Och det var väl egentligen utformat för folk som åkte mycket LAN-parten eller behövde ha med sig sin dator på språng ofta. Och nu tar man vidare här på Computex 2019 med den nya modellen TU150. Konceptet är detsamma. Tanken är att göra ett ganska kompakt chassi med ett smidigt sätt att transportera det på. Och då behöver man ju då ett handtag. Till skillnad från TU100 som hade i princip ett handtag från en portfölj, såg inte så jättesnyggt ut när den där låg ovanpå chassit, så har man byggt ett nedfällbart handtag på den här som man helt enkelt kan trycka ner så den försvinner bort. Väldigt snyggt faktiskt. I övrigt har man gjort en del ändringar också på insidan för att det ska få plats med större kylare, enklare kabeldragning. Och alla sidopaneler sitter med såna här pogo pins, vilket gör det väldigt lätt att öppna upp chassit. Exempelvis här på baksidan, bara plocka bort, supersmidigt. Självklart är det aluminium som det är Lian Li. Någonting som Lian Li pratade om var att utrymmet här på baksidan av moderkorsplåten har reducerats. Och det finns en ganska stor anledning till det. Det är för att kunna få in ännu större tonkylare upp till 172 mm på höjden. En konsekvent av det är att man helt plötsligt inte kan dra kablar på något vettigt sätt här på baksidan. Men givetvis har de ju tänkt på det också. Här i toppen kan man plocka bort hela panelen. Sitter också på snabbfästen. Och här finns ett jättestort utrymme där man kan skuffa undan överblivna kabellängder och dra dem sen till komponenterna där de behöver komma ut. Ganska smart lösning på det problemet faktiskt. Andra grejer som är värda att nämna, givetvis, eftersom det är ett modernt chassi av 2019-stuk, så är det ju härdat glas på ena sidan. Det går även det att plocka bort väldigt lätt, sitta med samma typ av pinnar, plocka bort det. Så har man insidan, som är förvånansvärt rymligt ändå för att vara ett Mini X-chassi. Får plats två stycken fläktar i grundförande, 120 här i framkant, 120 i bakkant. Och det innebär ju då man skulle kunna få in en form av all-in-one-vattenkylare om man vill det. Ja, exempelvis då i bakkant. Andra saker som den värda så rör det sig om SFX-nätaggregat som monteras här längst upp. Och så går det då en förlängningskabel bak till på chassit, vilket är ganska brukligt på den här typen av Mini ITX-modeller. Jag måste ändå säga att jag verkligen gillar den här modellen. Jag gillar det här handtaget som försvinner ner i chassit, och jag tror att det säkert finns någon form av målgrupp där uppe för folk som behöver en portabel lösning som dessutom ser väldigt snygg ut.